Sista ryttaren in då, Kevin Stott för Frankrike. Ledare i Europaligan, etta på världsrankingen. Det betyder den där gröna armbinden där. Snäv. Hur ser tiden ut? Tiden ser jättebra ut. Han är snabbare. Han är en sekund snabbare. Han är på 20 där. Det är bara en som har varit, och det var Lamas. Det är mellan honom och Lamas nu. 32.65 hade ju kanadensaren, och han slår väl inte. Det gör han. Det gör han. Tänk att han stod upp för den pressen som han hade på sig där. Det är starkt gjort. Makalöst starkt gjort. 32.50 är segratiden. Och Rolf Göran är trea och Lamas är tvåa. Ja, det är jättebra prestation av Rolf här. Samtidigt också man tänker att han fick byta ut då häst här innan. Men tänk att Stott som sista går in och gör det med den pressen på sig. Jag tycker det är mycket imponerande. Det är klart att det är. Samtidigt så rider han ju sin VM-häst också, så att det är ju hans bästa häst.